Tack. Jag är dålig på nedförsbackar. Kör vi igen då. Tack. Kämpa på. Tack. Oh shit. Timmen. Man blir lite... Jag har det, ja just det, shit. Tack. Tack. Finns det öl någonstans? Har ni någonting man kan torka av sig på? Jag kan inte torka av mig på mig själv heller. Tack. Tjena. Jag tror att jag ska vänta ett ögonblick. 34. Tack. Tror du att det finns dusch här?